på er! Välkomna till en ny video här på min fantastiska kanal! Ja, idag är det tisdag. Datum vet jag inte, jag skiter dit. Jag orkar inte, jag får få det semester. För då bryr man sig inte om datum och grejer. Förutom att jag vet att det är typ en vecka kvar innan jag börjar jobba igen. Ja, men det är i alla fall tisdag. Vad heter jag? Emma ska komma hit idag. För vi ska kolla på film och äta lite chips och dip och dricka en massa cola. Umgås bara eftersom jag börjar jobba om typ en vecka ish. Det blev ju ingen vlogg i lördags på grund av vissa grejer. Och så skrev jag på Instagram, jag vet inte om ni följer mig. Om ni inte gör det så gör det, för där kan jag liksom datera lite karriore. Ja, men då skrev jag i alla fall ut att det blir ingen vlogg och att jag vloggar istället i veckan, vilket är nu. Jag tänker att jag vloggar den här veckan, eller nu idag. Och sen vet jag att jag kommer vlogga på fredag, för då ska vi ändå in till Uppsala på konsert. Jag, Kalle, min svägerska och hennes man. Så då vet jag att jag kommer vlogga. Och jag håller på att stå och göra frukost här. Det blir macka med rå falukorv på. Jäkla gott! Jag gillar rå falukorv mer än jag gillar när den är stekt. Ja, nej. Så jag ska väl äta nu. Vad är klockan? 11:50 och jag skulle åka härifrån vid typ 2:30-3:15-ish och hämta Emma. Nu har jag käkat frukost. Klockan är snart 2:30. Så nu ska jag bara borsta igenom håret, borsta tänderna, rulla om, luta gott och sen drar vi. Man känner sig lite stressad. Jag vaknar vid typ 1. För jag somnade ganska sent igår, för jag och Mattsson var ute igår kväll och fotade lite. Så vi var ute i några timmar igår. Och sen när jag kom hem så var inte jag så jävla trött, så då satte jag mig och redigerade bilderna. Gud, jag måste borsta. Eller Gud, jag måste klippa mitt hår. Tove, jag bokar tid hos dig snart, ja. Vad så du vet. Alltså min konstiga färg som jag har i håret gör så att det ser ut som jag har jättelortigt hår hela tiden. Men jag har ju inte det. Fan, jag tvättade hår igår. Fan vad bra. Kanske färg hår då. Slutet på det här året. Välkomna 2019 med nytt hår. Ja, började redan prata om nya året. Och det märks att det börjar bli höst. För igår när vi var ute, jag tror det var typ så här vid 11-12 där tror jag. Alltså då var det på riktigt 8 grader ute. Det är ju helt jävla galet. Så blir det ju mörkare mycket fortare. Och sen är jag sån här också att om det blir mörkare ute, då blir jag typ lättare deprimerad. Jag tror det är ganska vanligt att det är så. Att man blir deppig på grund av vädret liksom, att det blir mörkare. Men nu så, 2:30. Sen skiner. Så hej hej, jag sitter här, bara så ni vet. Nu ska jag gå ut med Bowser, kom till posten och sen åker jag och fyller på juice med. Fyller vattenflaskan med. Det måste jag säga. Varje gång jag är ute och åker bil så måste jag alltid ha med mig min vattenflaska. För jag kan inte leva utan den. Våra äpplen har blivit röda förresten. Någon dag så kommer jag göra äppelpaj. Gott. Och sen ville mamma ha lite äpplen, så hon får väl också och ta. Ja. Vatten.
Men vi syns i bilen då istället, för jag går bara runt och pratar massa strunt. Vad är lättast att gå då? Så när man går och bygger där. Ja, det är helt enkelt på där. Det är väldigt varmt. Fast man kommer ju förbi där också. Ja. Nu ska vi in och handla lite. Handla lite mat till ikväll. Och sen handla mat till film ikvällen. Och jag blir lika chockad varje gång jag är i Hallstavik och det är jättemycket folk här. För det är typ aldrig folk här. Så man blir lite såhär, åh! Staden lever, här kan man gå. Det är så här, staden lever! Det är så här, staden lever! Ja. Yay! Nu gör vi det. Ja. Nu ska vi på affär, för jag vet inte om du hör mig, för de håller på att bygga här. Någon som har smakat den här? Kommentera. Jag vill också testa. Nu ska vi testa Crisp Bites. Det är så obekväm. Smakar typ som Mago. Mm. Det är lite jappe. Mm. Jappmarsaktigt. Med crisp. Men du får inte smaka. Mm. En liten va? Är man min syn? Mm. Lite små plock.
Slämklump på halsen eller något. Bra musik här. Ja, det här är några timmar senare. Men vi har käkat och vi har bara suttit och snackat lite skit och bara... Men jag är jättetrött och känner mig jätteseg nu. Då får vi somna då annars. Ja. Nej, men nu ska vi åka ner till kyrkan. Nej, men vi ska åka ner till kyrkan och möta upp Matsson nu. Och sen ska vi ner på affären och köpa chips och dipp. Och nässpray. Japp. Japp. Så, häng med mig. Vad ska du filma nu då? I min näsa. Hej. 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 Hej då, ses sen. Nu ska vi bläddra det. Är det. Ja, om jag... Ska jag ha en gradinare? Ja. Om jag visste vilka ni var så kunde ni få komma hit och äta chips och dipp med oss. Fast vi kan ju... Det är ju två vitlök. Man kan ju blanda... Eller vad fan, ska vi köra alla i olika? Det är lite vanligt. Då kan man ha dem i knät. Ja, det blir ju bara problem när någon vill ha... Holiday, den sitter med Holiday. Man bara, ursäkta, Holiday. Oh my god, Jossa. Ni får se när vi blandar, vet jag. Så kan jag få vart kaffe med fingrarna. Jag har inte kunnat det. Vad är det där? Men... Gud vad vi bra. Ja, gud. Den här Icaren, jag måste jag låna lite shampoo och balsam. Nej. Men den här, du får sitta med den här. Okej. Efter 45 minuter så har vi egentligen hittat en film. Vet du, The Wilding. Det skulle tydligen vara någon skräckfilm från det här året. Får vi se om vi hittar något mer, för klockan är ändå 9. Så här är det jämnt. Har någon annan fler problem, eller lika problem som vi har med att hitta filmer? Tell you about The Wilding. Så där hör ni, nu är klockan 20:12 och nu ska vi gå och lägga oss. Men jag gör som så att jag fortsätter den här vloggen imorgon. För jag ska inte stå och fixa lite grejer som ni ska få följa med på, tänkte jag. Ska jag gå och lägga mig, jag är jättetrött. Vi syns om en sekund. Hallå på er. Ja, det här är ju dagen efter som vi hördes sist. Det är lite halvdåligt ljus här inne för det är kväll. Klockan är 9:30. Och jag valde att inte blogga idag för jag mådde skitdåligt rent ut sagt i morse. Behöver inte gå in på detalj. Men, ja, men ni får i alla fall ursäkta att inte jag, det blev en 2 dagars vlogg. Men jag orkade inte helt enkelt eftersom jag mådde skitdåligt i morse. Men nu tänkte jag ta och avsluta. Jag ska sätta mig och fortsätta kolla på Orange is the New Black. Tack för att du tittade, så syns vi helgen. Hej!